Året var 1838 när Sofia Mellans vingar äntligen svepte över viken och tillsammans med kyrkan som invigdes 1826 helt dominerade byns siluett. Sofia Mellan ligger i viken vid norra delen av Öresund, 15 km norr om Helsingborg. Peter Nilsen Lindberg, dansk sjökapten från Hornbäck, hade tröttnat på sjön och gift sig med Petronella Helena Lindberg från viken. Namnet Lindberg hade han lagt till sitt efternamn efter bröllopet. Han blev snart byfogd i viken och började år 1827 att bygga en mölla med förmodligen danska möllebyggare. Mer än 10 år tog det och möllan stod klar att invigas 1838. Den döptes till Sofia Möllan efter äldsta dottern Emma Sofia och den invigdes med en stor fest för alla i byn. Under 1700-talet och långt framåt i tiden hade viken en viss betydelse för kustens sjöfart. Detta trots att vikens hamn inte byggdes förrän 1886. Två pirar av sten rakt ut i sundet fungerade då som bryggor för fartyg och mindre båtar. Att flytta sig med båt längs kusten var naturligt. Landsvägen till Höganäs byggdes inte förrän 1916 och ville man färdas på land fick man ta stigen längs stranden eller en lång omväg inåt landet. Mellan åren 1780 och 1820 finns hela 81 vikenskeppare dokumenterade. Under samma tidsperiod sjösattes 28 fartyg byggda i och omkring viken. När hamnen var byggd sjöd den redan från början av liv. Segel smällde och ljudet från rasslande ankarkättningar var välbekant i byn. En gammal och charmig by med havsbad och strandpaviljong drog besökare från när och fjärran. Vi närmar oss nu millenniumskiftet. Det är trångt längs skutornas gamla kajplatser. Hamnen sjuder fortfarande av liv på sommaren, men fritidsbåtar med segel eller motor har tagit över. Fisket lever och finns kvar och båtarna landar fortfarande sina sprattlande dagsverken i hamnen. 1827 måste tiden ha känts rätt för Peter Lindberg. Han var nu byfogd i viken, en by där många affärer av skilda slag gjordes upp på den här tiden. Här fanns havet och sjöfarten på ena sidan och inåt land vajade sälen så långt man kunde se. Trots vissa protester från andra möllar kring viken började Peter Lindberg bygga sin mölla som fortfarande står reslig mitt i byn. Sofia Möllan är en så kallad holländare, en typ av kvarn som kom till Sverige i början av 1800-talet. Den skiljer sig från den äldre så kallade stubbamöllan genom att man endast vrider den övre delen, den så kallade hettan, efter vinden. Namnet stubbamöllan kommer från byggnadssättet. Man byggde möllan på ett stubbliknande fundament och hela möllan vred sedan runt stubben. Sofia Möllan i sin klädsel av kärade träspån reser sig 21 meter över marken och vingarna gjorda av bästa fur från virke som torkats 7-8 år mäter hela 22 meter. Vingarna höll 10-12 år när möllan var i dagligt bruk. Kvarnaxeln hade längre livslängd beroende på väl tilltagna dimensioner i bastant ek. Under sin storhetstid malde Sofia Möllan med 3 par stenar. Stenarna väger 1500-1600 kilo och diametern varierar från 135-165 centimeter. De här bjässarna måste med jämna mellanrum lyftas så att man kunde hacka ur skårorna som slets ner vid malningen. Stenarna hade olika funktioner, en malde till exempel mjöl, en annan gröpe. Möllan ägdes av Lindbergs släkt ända till 1911 då Anton Gustafsson tog över och han blev också den första ägaren som själv verkade som möllare. Anton hade 5 söner som alla någon gång skött malningen. 1940 slutade Erik Gustafsson, som då var möllare, att mala med vind. En vinga hade fallit ner och Skånska Lantmännens lokalförening i viken tar samma år över möllan. Den drivs sedan med motor.
Några år senare, 1943, bildades föreningen Vikens kulturminne för att huvudsakligen värna om möllan som då var i bedrövligt skick. Vingarna var borta och omgången var delvis rutten. Möllor som inte underhållits förlorar till slut kampen mot regn, snö och stormar. Förfallet kan gå så långt att det inte längre finns möjlighet att återställa möllan i gott skick. Föreningen skrapade på ett par år ihop tillräckligt med pengar för att tillverka nya vingar samt till att reparera omgång och kvarnaxel. Efter en grundlig renovering 1983 snurrade vingarna igen för första gången sedan 1940. Många reparationer av olika delar har genomförts under åren. 1991 överleds möllan till den nybildade stiftelsen Sofia Möllan, som genast satt igång med att förbereda en stor och omfattande renovering. Den första delen, med bland annat nya vingar, var klar i augusti 1992. Sedan dess har Östra magasinet renoverats och så till slut får Sofia Möllan en ny kostym av spån som impregnerats med väldoftande kära våren 1998. På mölledagen den 5 juli 1998 var fler möller än någonsin öppna för allmänheten. Det var 54 stycken som tog emot besökare. Av alla möllorna var det 20 stycken som malde och visade sina besökare hur mjölet till farmors och mormors limpor kom till. 1925 fanns det 21 stycken möller som var i bruk i Kullabygden. Många långa frivilliga dagsverken har sedan dess lagts ner för att kunna rädda en del, för att vi ska kunna se och uppleva hur man malde sin säd för. Idag finns tack vare många entusiaster 12 möller bevarade i bygden. Skicket är tyvärr mycket varierande. Bräckemöllan i Krapperup ödelades av en våldsam brand 1946. Den fick nytt liv när Statena-möllan, som var byggd i Värnamo 1859, flyttades från Helsingborg sjövägen och sen över åkrarna till den gamla grunden i Krapperup vintern 1980. Idag kan den mala mjöl för vinden på sin utsiktsplats högt över bygden. Som en välgjord modell står Brandstorps lilla kvarn mitt i de skånska åkrarna utanför viken. Den är byggd 1851 och kan sedan renoveringen 1982 mala som förr. Gunnestorps mölla i Mjöhult, stor och mäktig, byggd under 1850-talet, hålls i fint skick och maler som i fornstora dagar. Inte alla möller har gått samma ljusa framtid till mötes. Tyvärr finns exempel på förfall. Ett är möllan i Döshult. Hit kunde ändå bönderna i trakten leverera sin säd och få den mald ända fram till 1950. Arthur Gustafsson, som varit möllare i många år på Sofiamöllan, berättar minnen för Harry Hessbom, som under samma tid var möllare på Gunnestorp i Mjöhult. Ja, där är ju ingen har trott mig egentligen, men jag har talat om att 1827 stod där och skrivit ner i den, men där är ingen tror att det tog 11 år, men om vi börjar 1827 på att hugga till virket och låta det ligga och torka, så stämmer det nog rätt bra, för så gamla skulle julen vara i alla fall som de gjorde. Ja, det var danska, det var rätt mycket danska, vad heter det, möllebyggare som kom över här från Danmark. Ja. Och de byggde, men det här har aldrig blivit uppskrivet någon enda möllare som har varit på den här möllan. Alltså möllebyggare. 1911 köpte far det. Och då var det en brödbutik där inne i det huset.
där som var posten sen. Vi hade, jag har räknat, jag har hittat gamla förmaningsböcker. Och det var 80 stycken kunder, mm. 80 lantbrukare. Mm. Det var rätt många och så hålla reda på så, för de kom vissa dagar i veckan alltså. Det var och en hade sin dag, de kom till Möllan. Det var alltid ett par såna lantbrukare som höll där ute och väntade på varandra. Ja. Den bästa scenen hade de själv alltid i alla fall. Ja. Så de skulle alltid ha den tillbaka, så fick man rensa där uppe. Mycket nog. Och så tog vi tull, så kallar det alltså. Tog 6 kilo på 100. Det var lönen. Lönen på morgonen. Och det hade man en särskild påse där uppe. Man fick ta ett par sådana här. Och... Men vi bokförde aldrig, men vi skrev upp hur många säckar vi tog i tull en dag. Om man hade tagit en viss vikt i den, om man vägde en säck, så var den ett halvt kilo mindre faktiskt. Bara värmen ska veta, fuktigheten som försvinner. Och när man maler mjöl på sådana kvarnstenar så blir det rätt mycket svinn tack vare värmen skulle. De kom och lämnade 5 säckar, säger vi va? Och så var det vanliga att de kom en gång i veckan. Och så bytte, så när de kom så kom de och bytte sig. Alltså, de lämnade 5 nya säckar. Nya säckar. Och så fick de... 5 månader. 5 färdiga hade de fått. Så bonden hade alltid säg på möllan egentligen. Ja, det var den sista vingen, den trillade ner. När de körde med för mycket vin. Och så naturligtvis var vi kanske slarviga med att sitta inte efter, så att det var tid att byta vingar. Så den blev nedkörd. Den första advent när det skymmer kommer mölletomten ut på omgången. Det har han gjort i mer 20 år nu. Ingen vet aldrig riktigt när, men helt plötsligt står han där. Sen slås porten upp och barnen får gå in till tomten och berätta hur snälla de har varit. Ambassadör Gunnar Jarring berättar. Från mitt hem på Storbarps bokställe norr om byn såg man vikens silhuett som en rad låga hus som dominerades av 2 monumentala byggnader, kyrkan och möllan. På vintrarna stack också en skog av höga master upp över den låga husraden. Det var vinterliggarna i vikens hamn. Skonat skepp och vanliga slättoppade tremastskonare och kanske någon enstaka galjas. Det var hela vikens silhuetten. Men det var möllan som intresserade oss mest. Kyrkan var orörlig, möllan var full av liv. Vingarna med sina vita segel svängde runt med avmätt fart där vinden var jämn och måttlig. Seglen revades när vinden tilltog och ibland kunde vi se möllevingarna snurra utan segel. Hur många gånger åkte jag inte med far eller någon av drängarna till vikens mölla. Jag var väl i 7-10 års ålder. Planvagnen tillgreps när det var mycket som skulle malas. Var det bara några få säckar så fick det bli kistevagn eller åkevagn med en häst. Jag minns hur spännande det var att få åka in i mölleporten. Den var likaledes kullerstensbelagd. Thank you.
Där inne i mölleporten öppnades en lucka uppe i taket. Så lyfte en osynlig kraft upp i möllan säcken som dinglande och svängande hissades upp i möllans inre.